Chiquiti, funkar det? Sen vi började göra så funkar det. För snart 2 år sedan har vi nästan dagligen fått frågor av den här typen. När ska ni släppa en samlingsskiva med kvart i två dansen låtar? Eke i Uppsala. Och svaret är, i dagarna. I dagarna kommer en skiva med de bästa kvart i två dansarna till en skivaffär nära dig. Och idag så ska vi dansa till en megamix som vi har gjort. Förbered dig på dansbandsdisco, för här kommer Jigs, Skydds och Tore Kalmars orkester. Varje gång jag ser dig känner jag inom mig att något särskilt håller på att ske. Vänta, håll dig. Raderna de tiger, benen bara niger. Hjärtat det har svårt att hänga med. Om jag finner chansen att i nästa dansen och sväva ut med dig som i en dröm. Skulle du få höra vad vi kunde göra om vi två kunde bliva ett. Men då kommer han i mustaschen och bugar och ber om en dans. Ja, då kommer han i mustaschen. De andra, de har ingen chans. Så funkar det.